10 000 drabbas varje år och det handlar om bröstcancer. Vi ska nu prata om hur vi ska lära känna våra bröst, känna igenom de friska och kunna hitta om det nu är så att vi hittar någon knöl, för det är inte helt lätt. Varmt välkomna hit, tjejerna här, säger jag till Regina Lund som har haft bröstcancer, Quetzalla Blanco som är bloggare och är med i den här klämkalendern, och också läkare Elham Hedayati som ska lära oss och visa hur vi ska klämma på våra bröst. Men om vi börjar med dig, Elham, alltså att det är viktigt att vi känner på våra bröst och går igenom är ju naturligtvis superviktigt. Mm. Men hur bra är vi på det egentligen? Jag tror att vi har blivit mycket bättre tack vare just bröstcancergalan och rosa bandet. Folk har blivit mer medvetna om att undersöka sina bröst. Men kunskapen kring då att vi faktiskt fortsätter, för ofta är det så att just runt den här kampanjen så kommer man ihåg det och sen glömmer man kanske bort det. Ja, jag tror att de flesta kvinnor är mer medvetna idag och känner på brösten mer ofta än förr i världen. Ja. För det är ju viktigt att upptäcka det i tid, för absolut, det är en väldigt stor skillnad, eller hur? Ja, ju tidigare man upptäcker det så är det lättare att behandla den kirurgiskt men också onkologiskt. De medicinska behandlingar som vi ger, antingen innan operationen eller efter operation, är då lättare att... De är inte så svåra då. Nej. Mm. Quetzalla, du är med i den här kalendern. Varför blev det viktigt för dig att vara med i det här projektet? När jag fick frågan så tvekade jag inte en sekund att säga ja. För dels är det ju en otroligt bra sak. Och sen också fotografen Elisabeth Olsson Wallin. Jag tvekade inte en sekund. Jag tycker det är väldigt viktigt att ta bort framförallt tabun. För mig, alltså när jag var liten så... minns jag att man tyckte att det var lite som så här pinsamt med bröstcancer, för det satt ju på brösten och det var ju liksom, det var väldigt så här hysch hysch och så där, och det är så att den här tabun kan finnas kvar fortfarande, och sen också att uppmana folk att klämma. Liksom framförallt det viktigaste, så jag tvekar inte en sekund. Hur har du tänkt? Har du varit bra på att komma ihåg och klämma och känna om du... Nej, alltså inte innan. Jag har ju tyckt att det är lite obehagligt och det är lite svårt att veta hur man ska göra, vart man ska börja och sådär. Så det finns ju en sån här klämskola här i kalendern också som man kan kolla på. Det kan ju ta lite tid tills man lär sig. Mitt tips är att göra i duschen, för då kan det vara mycket enklare om man har tvål och liksom så. Och att man övar så. Och sen så sätter man det. Och, då... och det här är ju en klämkalender där man uppmanar till att man i alla fall kollar en gång i månaden. Mm. Ja, och det är väl liksom alldeles rimligt. Det har alla tid med. Så och så får man inte glömma att gå på mammografiscreeningen när man får den där kallelsen. Nej. Den är ju också väldigt viktig. Regina, du har ju drabbats av bröstcancer. Och gått igenom hela behandlingen och allting och gjort den här resan. Hur upptäckte du din bröstcancer? Till en början måste jag säga att jag tycker det är fruktansvärt bra att ni tar upp det och pratar om det, för att jag hade inte klämt alls, utan det var en man som upptäckte det. Mm. Så att just det här det tabubelagda som du pratar om, det tror jag är jätteviktigt, att man vågar ta på sina bröst. Jag kommer ihåg långt tillbaka i tiden att Paul McCartney på något tv-program pratade om, för att hans fru gick bort i bröstcancer, och han pratade om hur viktigt det var att klämma på brösten. Och jag minns att jag hade en tanke att det där... Det drabbar inte mig. Jag behöver inte klämma. Killarna ska ju klämma på brösten, inte jag. Tror du att det finns en rädsla också att man ska faktiskt upptäcka någonting? Ja, det är klart det gör. Mm. För det intressanta eller det tragiska är att efter man har... Jag har ju gjort en operation och jag är frisk idag. Mm. Och det är jag otroligt tacksam över. Men det som händer det är att man blir lite rädd för sina egna bröst. Så att jag tror att väldigt många efter man har blivit frisk, livet efter... vågar inte fortsätta titta, fortsätta klämma, för att man är rädd att tänk om jag hittar en till. Mm. Och jag pratar av personlig erfarenhet. Det liksom tog lång tid innan jag vågade ens ta på mina egna bröst. Vågar du det idag? För nu har det gått några år sedan du var sjuk. Nej, alltså, handen på hjärtat eller handen på brösten kanske. Mm. Så är det, jag började verkligen tänka på det idag när jag skulle vara med här. Och det slog mig att... Nej, jag har inte gjort det. Alltså jag har klämt på resten av kroppen. Men man vågar liksom inte av rädsla för att tänk om jag hittar något. Mm. Men efter idag, så jag kommer lyssna väldigt noga på vad ni säger. Mm. Och jag skulle vilja uppmana alla som har gått igenom det som jag har gått igenom och överlevt. Att börja
våga känna på sin egen kropp utan att tänka att oj, tänk om det är cancer. Är det rädslan för allting som du har gått igenom som du känner att du inte pallar en gång till? Exakt. Det, jag är rädd att hitta något och känna att jag känner att jag klarar inte en gång till. Så känns det ju. Att hela helvetet man har varit igenom. Man vill inte göra det en gång till och då blundar man heller. Och så är det så viktigt. Ja. Och Regina, och du har ju nu, alltså du har ju ett ny anatomi efter att du har genomgått den här operationen. Så det är ännu mer viktigt att du verkligen lär känna din nya anatomi. Och gör det som så regelbundet en gång i månaden. För om det skulle komma något nytt så kan du känna den. Men hur ska vi göra? Vi ska lära oss få en liten klämskola. För nu har vi ett par... Och du ska ställa upp som modell. Jag ska ställa mig upp som modell. Ja, precis. Jag tycker faktiskt, jag har känt på den här tidigare. Och det är lite läskigt faktiskt. För att det är ju knölar i de här brösten. Så bara känslan av när jag kände på de här tidigare. Att man känner en knöl gör ju att jag ryser. Ja. Då är det viktigt att när man själv undersöker sig. Alltså antingen så ligger man och har handen under... huvudet och känner med andra handen. Är det lättare om man ligger ner att komma åt? Ja, det blir en annan anatomi då. Okay. Och så ska man göra det ståendes framför spegel. Mm. Och då brukar jag undersöka som klockan går. Här klockan 12. Och sen har jag bröstvårtan som centrum. Och då palperar jag med cirklar så här. Så. Och då blir det alltså från min hand om jag ska göra på mig själv. Exakt. Här ner så. Så. Och sen så känner du, kan du göra så här cirkelövningar. Med... Ja, ja, precis. Ja, så. Mm. Och sen så gör du klockan 1, så gör du samma sak klockan 3 och så kan det vara lite svårt att göra det här ifrån under. Och då är det här delen är viktig att titta under, alltså framför spegeln, för då ska man liksom beakta också om det är några hudindragningar. Och där sitter en knöl. Ja. Ja, det är läskigt. Mm. Och sen att man går vidare så här och så hela klockslaget. Sen är det också väldigt viktigt att man undersöker under armhålan. Okej. Ja. Ska jag sticka upp armen då? Ja, då kan eller? Du göra sen precis så. Och sen så undersöker du från armhålan och neråt mot centrum. Och centrum sa jag ju att det var här. För det mesta av bröstkörteln ligger faktiskt i den här delen av bröstet. Så här ska man vara extra noggrann. Mm. Sen ska man också när man tittar framför spegeln och se om dina hudindragningar, några hudförändringar, om bröstvårtan har gått inåt, om man har ett utputtande bröstvårta. Mm. Och så ser man att det har gått inåt. Att den förändras, så vissa kan ju ha det ändå inåt, men det är om man ser att det är förändring. Mm. Precis, så sådana saker ska man titta på. Så det är inte bara känna själva bröstet, men också känna, titta om den här förändringar över huden. Men jag kan förstå den här känslan som du säger, Regina, även nu, så att den här obehagskänslan. Därför att nu när du tog här under armhålan så tänker jag ju så här, nej, hitta inte någonting. Mm. Alltså, ja, det... Fast man egentligen känner att jag har ju någonting så hittar det tidigt istället. Mm. Vad känner du? Har du just det här med människor runt omkring och det, alltså, vad känner du? Jag känner igen den här rädslan. Och, alltså, jag tror att den är nästan lika tabubelagd som liksom det kvinnliga bröstet också. För att jag gjorde nyligen en sån här celltest. Alltså, det är inte bröst som man gör livmodercancer, tror jag. Och det borde jag gjort för länge sedan, men jag tycker det var så läskigt. Och nu går jag och väntar på det där provsvaret. Och det har man ju liksom väntat med i flera år med att göra. Men just nu, den här väntan, är ju så läskig. Jag tror att det finns en stor rädsla där som man måste våga prata om också. Mm. Vad ska man göra med den, tänker jag då? Alltså, man har den här rädslan. Jag tror att man måste bara uppmuntra varandra och peppa varandra. Alltså, mina tjejkompisar har ju så här tjatat på mig, gå och gör det här nu. Alltså, en aspekt av det är ju att jag tror att många som tillfrisknar vill gå vidare. Man vill inte vara sin sjukdom. Man vill vara någonting annat. Man är trött på behandlingarna, man är trött på sjukdomen. Man är trött på allt det här, så man vill inte. Man vill vara någonting annat. Mm. Och därför tror jag att det är bra om man hittar en ingång som inte är bara cancer, utan... Att man kanske, ja men det är bra att klämma på kroppen, punkt. Mm. Typ, tycka om sin tycka kropp om och sin ta hand kropp, om den. Ta på sig själv, kanske när man pratar om onani eller om massage eller självmassage eller sådana saker. Att det kan också finnas med, för att då har man inte cancer
rakt i ansiktet. Nej. Utan man liksom går lite omvägar. Mm. Det tror jag är ett bra trick. Dels är att vi tar hand om våra kroppar, men också det här att skillnaden om du upptäcker det tidigt. Mm. Alltså, vad gör det? För att det är ju ändå väldigt många, alltså 8 av 10 idag, och vi ska kämpa för att det blir 10 av 10 som överlever cancer. Mm. Men hur viktigt då, alltså att man förstår och överkommer den här rädslan? Precis, det är det. Att man ska veta att bröstcancer är inte någon, idag någon jättedödlig sjukdom. Precis som du sa, tyvärr så är det ju 15% ungefär som får tillbaka sin cancer. Men 80-85% får ju aldrig tillbaka det. Och ju tidigare man hittar den, desto lättare blir behandlingen. Därför är det väldigt viktigt att man går på de här screeningsprogrammen, oavsett vad det är för cancer. Nu är det bröstcancer vi pratar om. Så ju tidigare vi hittar det. Men sen är det väl också det att ni som har varit drabbade vet också hur otroligt tuff behandlingen är. Och det är ju det som också påverkar en, att man vill inte vara med om det igen. Mm. Det finns säkert jättemycket frågor om det här. Regina och Elam, ni kommer sätta er vid chatten. Tack snälla för att ni kom. Stanna kvar, sen ska ni få lite middag också. Men har ni